När man är trött så orkar man inte ens göra en backflip. Ja! Hej, hur mår ni? YouTube-folket. Hoppas det är bra med er. Ja, välkommen till ny vecka, ny vlogg. Den här videon kommer jag visa lite grann hur jag tränar, hur jag värmer upp lite grann av träningen. Det är inte så jätteviktigt, det har ni sett redan, men hur jag värmer upp i alla fall. För att sen 2 veckor tillbaka så har jag nästan varje dag, eller nej, jag har faktiskt stretchat varje dag minst 10 minuter. Så när jag är i hallen så börjar jag med lite uppvärmning och lite stretch och så, avslutar med lite stretch också. Och när jag är på gymmet så brukar jag stretcha lite mellan olika sätt som jag kör, eller när det är så här vilopaus så brukar jag stretcha lite grann. Så att jag får in det lite grann. Kroppen känner sig jättebra nu också. Jag har en gammal knäskada. Så det är för att kunna hålla kroppen igång. Och jag kan köra parkour och freerunning och tricking när jag är typ 80, 90, jag vet inte. Ja, när jag är skitgammal i alla fall. Och jag har ett paket som jag fick för inte så länge sedan. I paketet så fanns det en ny t-shirt för hud också. Som är egentligen bara ett förslag, men jag ska visa för er. Jag ska visa er, kolla in det här. Så här ser du. Yeah, visst är det ganska coolt? Där visar jag er t-shirten. Nu till stretch och uppvärmning. Det man gör är att man står på en fot, ett ben, vad heter det? En fot. En fot? Och så kör man, nej jag vet inte riktigt. Skitsamma, fot eller ben, whatever. Vad som passar för er, vad som ni har. Så kör ni, ni hoppar 90 grader först åt ena hållet. Med ett ena fot slash ben. Landar på era tår, tar emot och så går ni ner, sakta ner. Så kör ni så ett varv. Och så kör ni ett varv så åt andra hållet också med samma ben slash fot och så byter ni. Och varje gång ni kör så ökar ni med 90 grader. Med 90 grader. Nu är det bra. Vi orkar inte köra 360 skitbra. Så där. Det var flera månader sedan jag körde en massa. Va? Det var någonting annat! Fett coolt! Jag tänkte att jag ska testa en nytt trick som jag inte har gjort på lite hårdare ställe. Jag har gjort den in i gropen. Jag har ju sett den, men... Ja. Go, go, go! Nej, vad läskigt! Alltså, jag vet inte. Vänta, kolla. Det är mjukt i alla fall. Eller vill du ha något på kanten om du flyger dit? Safety. Safety. Jag vågar inte gruppera hela dåligt. Kör i gropen en gång. Ska köra i gropen en gång? Följ med mig.
Jag släpper ut den. Ja. Oh, det är så läskigt. Jag undrar om jag ska stå här kanske. Igen. Det var du där. Jag är inte nöjd, jag ska sätta den. Så jag ska göra den här. Härifrån. Kolla in. Kolla in det där också. Som jag sätter den här så... Snälla, minst 100 likes i alla fall. Jag kommer inte få 100 likes. Det är inte värt. Men... Jag ska skapa 95 ton. Exakt. Vilma har tränat på att köra cork som är bakåtvolt 360 från ett ben, en fot, ben tror jag att det heter. Ja, i alla fall. Och han har ju skitbra, men han tror inte att han kan landa den. Och det är bra, han måste vara mer säker för annars kommer han döda sina fotleder. Vilket han har gjort sen somras förra året. Här är första gången Wilmer går fullt ut för någonting lite hårdare sådär. Och jag tror att han kommer sätta den också. Så om han kommer sätta den, minst 500 likes. Smash the like button! Ja, bra. Gå igenom där i ditt huvud. Jappa där. Ja! Va? Ja! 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 Helt otroligt! Ja! Va? Helt... Ja. Det var det. Alltså jag har ju inte ont just nu. Men det känns... Mentalt känns det skönare mycket. Ja. Vore bra med en scratch. Säg inte till honom att han är skit mycket snyggare kork än mig. Oh! Någon tjej har skrivit till mig! En brud! Nej, det var lite mjukare än vanligt. Det här är min korkdans, om ingen visste. What? Så kör korks nu! Oh, jag har kork buddy! Som kör bättre kork än mig. Men Wilmer får väl ha bättre korks än mig. Kom ihåg att om ni vill ha bättre, smidigare, snabbare, rörligare, tåligare kropp, stretcha lite grann. Det finns en jättebra video som Valtteri har lagt ut för inte så länge sedan i Team Franks YouTube-kanal. Om hur han stretchar. Och det är lite så jag stretchar också. Så jag kommer att skriva den här nere. Nej, inte än. Jag kommer att liksom skriva det under beskrivningen. Länka till den video. Som ni kan klicka på sen. Och kolla. Annars så får ni likea min video. Dela min video. Och subba till min kanal. Om ni tycker att det är något vettigt jag håller på med. Ha det bra. Hej då.